vi har mer gemensamt än vad som skiljer oss åt. Och ändå så talar vi ofta om centrum och periferi. Och det ligger så nära till hans, det är staden som är centrum och det är landet som är periferi. Och urbanisering är en trend som är liksom så säker som någonting kan vara och suger ut musten ur landsbygden och utarmar livet på landet. Det är ju lätt att falla för den där berättelsen. Teologiskt sett, och det har ni ju redan antytt, är det naturligtvis inget klokt perspektiv. Teologiskt sett, ja, för oss som kyrka är det lätt att säga, centrum, det är ju alltid Jesus. Inte stan, inte landet, det är Jesus. Och det är en Jesus som hade en förkärlek för periferin. Födelseplatsen var periferin. Det fanns ju inte rum i härberget. Dödsplatsen var i periferin. Golgata kulle var utanför staden. Och däremellan var han flykting, provinsbo, kringvandrade lärare. Allt i periferin. I alla fall om vi utgår från den tidens världsbild. Då Rom var centrum och Palestina en liten pluttig del vid rikets utkant. Därför vi har aldrig i modern politisk historia haft en så svår parlamentarisk situation som den här. Och då har demokratin stått ut. Det vill säga orkat. Den har segrat. Därför alternativet till den processen och vår demokratiska syn, det är ju diktatur. Det är det ena. Det andra är, som jag sa, att vi har aldrig tidigare i modern tid haft ett sådant svårt läge. Vi har ett parti som de andra partierna inte vill ha med att göra. Det har ju varje parti uttalat. Och det har ju sina skäl. Och det har man uttryckt också. Det handlar om historien. Det handlar om politiken idag. Och det handlar också om att ha en omvärldsanalys. Både en historia tillbaka. Och det nuddade ju vår ärkebiskop vid lite. Men också ha en omvärldsanalys och se vilka vindar som blåser nu. I USA. I Italien. I Ungern. I Danmark. Vindar som har tagits in. Som har steg för steg blivit vardagens politik. Och den regeringens politik. Och jag har ju särskilt studerat Brasilien eftersom jag har tjänstgjort där. Nu börjar det också i det landet. Med vår process i Sverige och med det resultat som vi nu ser så har vi gått en annan väg. Vi har hållit emot, vi har varit motståndskraftiga. Vi har värnat demokratin och alla människors lika värde. Och jag vill säga så här, eftersom vi är en kyrka, i vår stora kyrka, att vi materialiserar i någon mån det kristna budskapet. Allt vad ni vill att människorna ska göra er, det ska ni göra dem. Det handlar inte bara om geografiska förhållanden, utan det handlar också väldigt mycket om framtidstro. Alltså ju lägre framtidstro du har, desto större benägenhet att rösta på missnöjespartier eller på Sverigedemokraterna. Ju högre framtidstro du har, desto större benägenhet att rösta på partier kanske med en liberal agenda. Partier som pratar om mångfald, valfrihet och den personliga utvecklingen och ansvaret och sådana saker. Det vill säga om man befinner sig på toppen av Maslows behovstrappa. Alla grundläggande behov är tillgodosedda. Då har du råd att tänka på sådana saker. Om du känner att du inte befinner dig där, vilket ju då väldigt många gör. Och allt fler människor på landsbygden gör. När bussen inte går, när barnen inte får den vård som de förtjänar. När skolan har lagt ner etc. etc. Då tenderar du att tänka på politik på ett annat sätt.
kanske mera som en slags krav som man har eller så. Om jag har rätt många gånger. Så att framtidstro, jättetydligt. Och det var också som Antje påpekade, så har det gjorts en ganska lång rad, och särskilt i våras inför valet när landsbygdsfrågan var uppe ganska mycket för diskussion, så gjordes det också en hel del opinionsundersökningar, inte minst då SOM-institutet. Och det handlar inte bara om framtidstro, utan det handlar då också om tilliten till media, tilliten till hela statsapparaten, och som är betydligt lägre på landsbygden än i storstäderna. Så här är Sverige ett land som går isär väldigt mycket. Vilket jag tror är väldigt farligt. Det är en väldigt farlig utveckling. Och det är väldigt farligt att låta den pågå. Men det har egentligen alla regeringar gjort sig skyldiga till. Sen 92 skulle jag säga.